Ordförandes video blev kass och skrotades hastigt därpå, för att skärpan blev inte så vass, så Karl får en dikt nummer två. För att Karl hade nu skickats hem att jobba på säker distans och pratade i appen med vem? Ja, chefen i videokonferens. Du Karl, prasslade chefens mick. Yes boss, sa Karl med ett vips. Vad tusan är Kalle för nick? Och vad är din skjorta och slips? Men boss, sa Karl med ett stön, såg ner på sin t-shirt i blått. Själv heter du, jag sätter lön. Och mötesnotis har jag inte fått. Nåväl, när har du något nytt? Min app verkar knappt ha tagit form. Om bara du planen min lytt, skulle appen ta marknaden med storm. Då plötsligt så plingade ett ljud, och chefen han reste sig kvickt. För chefen fick pizza med bud, och Karl önskar tappa sin sikt. Till chefen kavaj må så bära, men inte från höften och ner. Där var boxers med hjärtan så skära, och Karl kom på features, ja fler. När chefen med mat återvände, satt Karl med ett featureförslag. Option som video ej sände, och mute-knapp att pusha idag.